Har ni hört att det ska komma p-piller för män? Ja. Jo, alltså, tack, inte en dag för tidigt. Så jävla bra. Verkligen. Ja, eller... Va? Det är ju livsfarligt med såna hormonpiller. Det ska man inte hålla på och leka med hur som helst. Jo. Vad menar du nu? Ja, att det kan ju leda till cancer och blodproppar och psykisk ohälsa och massa skit. Nej, men nu är väl ute på väldigt djupt vatten, Simon. Ja, Simon. Ja. Vill du att jag ska utsättas för det, eller? Jag utsätts ju för det varje jävla dag, Simon. Ja, jo, fast det... Nej, men snälla. Alltså, här går man och har mens en gång i månaden, PMS. Jag ska bära på ett jävla barn i 9 månader och trycka ut det där barnet själv. Och du kan inte tänka dig att ta ett litet piller bara för att underlätta för mig, eller? Nej, men där hör du själv att du har ju redan massa saker på ditt bord. Jag har ju inget. Det blir ju större skillnad för mig än för dig som redan har allt det där. Så då tycker jag att du kan en ta smällen än att båda ska ut för stupet, liksom. Så att säga. Fattar ni? Ni fattar vad jag menar. Nej. Alex. Nej. Absolut inte. Jag tvingar inte dig att ta p-piller heller, faktiskt. Det är ju inte direkt så att du går och köper kondomer. Så det blir ju lite mitt ansvar, annars har vi haft 15 ungar som sprang runt här, eller hur? Jag har sagt typ 1000 gånger att jag kan dra ut den, eller hur? Ja, för det skulle du hinna. Fan vad onödigt. Lovisa. En av 10 svenska män lider faktiskt av för tidig utlösning. Ja, det är bara en av 10. Jag tänkte att det skulle vara fler.